9 kilogram shot first ska packas i förpackningar med 0,25 kilogram i varje. Det betyder att vi ska ha många påsar. Så om du har 9 gånger 0,25 betyder att du har mindre än 9 i alla fall. Vi måste ha mer än 9. Därför till exempel 0,25 plus 0,25 plus 0,25 plus 0,25. Det är ju 1 kilogram. Och jag behöver ju 4 påsar. På 1 kilo så är det 4 multiplicerat med 9. Det är ju 36 påsar. Eller förpackningar. Påsar. Så vad jag kan göra är ju 9 dividerat med 0,25. Varför det? Därför att om jag förlänger den här med 4, för jag 36 genom 1. Och då har jag det redan. Och det här är det som passar där. Hur många förpackningar blir det? Det sa vi 36 stycken. En förpackning med 250 gram köttfärs kostar 19 kronor. Hur mycket kostar köttfärsen för varje portion soppa? Köttfärs är 500. Men det är 4 portioner det. Så har vi 500 gram. Är ju för 4 portioner. För en portion, om vi dividerar den här med 4, dividerar vi också med 4, så har vi 125 gram. En portion. Och 250 gram motsvarar 19 kronor. Det betyder 125 gram är hälften av det. Det blir det 19, nej. 9,5 innan det gjorde. 9,5 kronor. 50 säger vi då. Kronor.